se. Men oj! Hej! Oj, hej! Oj, inte kamerasnodden. Kom igen. Jag varnade om kameran. Tullos! Kom igen. Kom igen. Det här var inte kul. Snälla släpp. Vi byter. Så. Där. Och titta. Så. Loss. Den gaddar liksom bakåtryckt eller så. Ja, tack gode gud. För att hålla bort den här kameran. Kameran. Hänger ner. Ta bort den då. Så, nu når han den. Men han hoppar fortfarande på mig. Ja. Förstår du varför jag inte tog några bilder med den förut? Det är jättesvårt. Titt ut. Man kan inte filma honom samtidigt som man är skön. Oj! Men hallå, vart tog han vägen? Där är han. Skutten. Oj! Hej! Oj! Ja, vad var det för något? Oj. Titt ut! Han kan nog hålla på så här ett tag.